Johan, Omnichannel, vad är det egentligen? Jättebra fråga. Och det tänkte jag prata om nu i 20 minuter ungefär. Jättekul att vara här. Jättekul att höra Ola. Jag kommer att tangera lite grann av det han har sagt. Mår alla bra? Jättebra. Ursäkta. Jag har inte jobbat med Omnikanal riktigt lika länge som Ola har. Jag har bara jobbat med det i 12 år ungefär. Började min resa som Europachef med fysiska butiker och e-handel. Jag har inte klippt mig sedan dess. Jag är inte lika gråhårig som Ola, men dock. Så jag har egentligen hela mitt liv, eller hela mitt professionella liv, jobbat med omnikanal och med multikanal. Ursäkta. Innan jag kör igång så är det ganska viktigt att prata om business to business. Jag har jobbat väldigt mycket med business to consumer. Och det är ofta lite lättare att hitta en gemensam nämnare än vad det är när man, ursäkta mig. Så, när man pratar om business to business så har man en väldig bredd av företag. Håller jag på med gruvdrift så är en typ av logik. Säljer jag Boeingplan har jag en typ av logik. Är jag ett företag som egentligen säljer mat till restauranger så är ett typ av butik. Och är jag en aktör som säljer pennor så har jag en helt annan typ av affärslogik bakom. Och ni som sitter här idag, ni representerar olika delar av det här segmenten. Så när ni lyssnar på mig nu så vill jag att det utgår ifrån er verklighet och den verklighet ni ser i era bolag för att hitta någonting som ni kan plocka med er hem. Ofta när man pratar om multikanal och e-handel och de här bitarna så brukar man utgå från exempel som är ifrån detaljhandeln. Av den enkla anledningen att där har vi många gemensamma nämnare. Vi kommer också prata om trenden vi ser nu, att de här business to consumer närmar sig business to business på ett väldigt radikalt sätt. Men varför det här är relevant att prata om med e-handel och omnikanal för företag är för vi ser den här snygga kurvan som jag har snott ifrån Forrester som kommer att prata senare idag. Vi ser att business to business e-handel och omnikanal kommer att trycka ut och öka radikalt de närmaste åren. Jag är ute mycket och pratar med väldigt många olika bolag och nästan alla bolag jag känner som har en e-handelschef eller omnikanalchef känner sig ungefär som Homer Simpson gör där i mitten. Inom det här segmentet så finns det väldigt, väldigt mycket saker att förhålla sig till. Det fanns en bild som Ola visade förut med alla de här små startupsen. Det finns väldigt mycket saker. Allt från CRM-system till PIM-system till företagskultur till ledning att förhålla sig till. Och lägger man på några bitar till så blir det ännu lite rörigare och ska man prata om det som vi kallar för unified commerce. Allting som händer på den här bilden ska ske i realtid och på molnet. Så det är inte så himla konstigt att man känner sig lite stressad. Är någon inne i det här rummet som känner sig lite grann som Homer Simpson gör där i mitten ibland? Några stycken i alla fall. Jag jobbar med det här dagligen och bara egentligen det här. Och jag känner mig också som Homer Simpson. Det är väldigt många olika val där ute. Och nästan alla som jobbar med det här i någon form av search mode. Vad ska jag satsa på först av alla de här olika valmöjligheterna som finns? Men jag ser inte bara Homer Simpson. Jag ser även den här som säger att jo, det här med e-handel och omnikanal är jätteviktigt för alla utom oss. Våra kunder eller vårat företag eller i våran bransch är det mindre viktigt. Jag ser dem som tutar och kör så det bara står härliga till. Man ska egentligen göra alltihop på en gång och man ska bara ösa på. Jag ser dem som säger att ja, det här kan vara relevant men det är alldeles för dyrt. Eller så är det de som har faktiskt provat det här för ett par år sedan med e-handel men det var inte moget. Och därför känner man att nej, vi har bränt så mycket pengar i investeringar så att det här vill vi inte hålla på med. Och så har vi Homer Simpson igen. Den typen av problematik, att det finns alldeles för mycket olika val att välja. Det som är intressant är alla de här typerna av åsikter finns i nästan alla bolag. Vi har kanske en ekonomiavdelning som tycker så här. Vi har en styrelse som ser ut så där. Vi har en marknadsavdelning som känner så här. Och vi har en stackars e-handelschef som känner så där.
Det ser ut så här i nästan alla bolag, mer eller mindre. Och därför är det ganska svårt att faktiskt agera. För alla de här aktörerna vill lite olika saker och alla har sin egen sanning. Och egentligen är det så att ingen heller har fel. Ja, det finns många mål att ta tag i. Ja, vi borde tuta och köra. Nej, vi borde inte göra allt. Och ja, det kan bli ganska dyrt. Det gör att det kan vara lite svårt att komma vidare. Ni som sitter här inne, några av er är i startgroparna på en e-handels- och omnikanalresa och befinner sig precis i början. Och några av er har kommit ganska långt och känner att vi har fått upp momentum och vi springer ganska bra. Men nästan alla av er har samma problematik ändå. Även i startskedet, ja då en sökprocess. Vad ska vi satsa på först? Ska vi investera i PIM? Ska vi anställa ny kompetens? Och så vidare. Och har man kommit en bit bort, ja då är nästa steg av val man ska göra. Hur ska vi lägga in nästa växel? Så det här är relevant för alla. Vad är då det här med omnikanal och unified commerce och multi och sånt där? Ja, det här är den klassiska bilden som säkert flesta av er har sett. Hur många har sett den här bilden förut? Ja, allihop. Den här älskar sådana konsulter som jag att visa upp. För den visar nämligen en kanal, multikanal, man har butiker, man har e-handel, man har katalog, man har crosskanal där man kan gå från en kanal till en annan och fortsätta sin köpprocess där. Vi har omnikanal, det ska vara sömlöst mellan alla de här kanalerna och alla ska stödja mot kunden. Och så lägger vi på en extra variant där allt det här som händer i omnikanal ska ske i realtid och helst hostat i molnet. Jag tycker att man kan göra sådär med den här bilden. Självklart är det viktigt att ha en strategi hur man jobbar med de olika kanalerna. Självklart är det viktigt att ha en uppfattning om det. Men era kunder struntar totalt, fullständigt i det här. De som tycker roligast att prata om de här olika uttrycken kan förlåta att göra det. Den här bilden tror jag många som jobbar med det här känner igen sig i, att det är väldigt mycket andra saker. Det som är relevant för er, det är istället det här. Vi ser en teknologisk utveckling som Ola pratade om förut också, som aldrig har gått snabbare än vi gör nu och det kommer aldrig ha gått så långsamt som det gör nu. Så känner man att det går snabbt nu, ja då är det bara att vänta och se vad som kommer hända, för så har det aldrig gått så långsamt som det gör nu. Den här teknologin fångas upp av ett konsumentbeteende som krossbefruktas tillbaka. Och som man ser på den här spiralen, ju mer teknologi som kommer, ju mer konsumentbeteende fångar upp och det spinner på. Vi kan ta ett exempel med Swish som kom, som har blivit en av de största betaltjänsterna bara under ett halvår. Från ingenstans till zapp. Alla ska använda det. Det här gör är att det tillsammans påverkar kraven på er. Den här bilden tycker jag är mycket relevantare att förhålla sig till än de här olika kanallösningarna. Och det är det här som gör att pressen på er där ute ökar på det sättet det gör. Det gäller inte bara inom dagligvaruhandeln utan det gäller egentligen alla professioner. Konsumentbeteendet fångar upp överallt. Spelar ingen roll om man är läkare eller man är fotograf eller man är mamma och handlar på ICA. När man pratar om omnikanal och unified commerce är det ganska lätt att man känner att det är väldigt mycket buzzword. Allting vi gör nu är helt nytt. Men går vi tillbaka ungefär 100 år till lanthandlaren som hade väldigt många business-to-business-kunder. Så kunde den här mannen, oftast var det en man, han hade hela sitt sortiment i huvudet. Han visste allt om alla produkter. Han hade lagersaldot i huvudet. Han hade sitt CRM-system i huvudet. Han kände och kunde namnet på alla sina kunder. Han visste var de bodde. Han visste vad deras fruar och män hette. Han visste hur gamla deras barn var när det var dags att köpa en cykel. Och så vidare. Man kunde handla av honom genom att skicka drängen. Man kunde ringa honom. Man kunde telegrafera honom. Man kunde få det hemlevererat. Man kunde få levererat till ladan. Man kunde till och med få en nyckel och hämta sina varor själv. Han gjorde alltså väldigt mycket av det som vi kallar för omnikanal idag. Så man kan väl egentligen säga att på många sätt var den här killen och gjorde den här killen precis det vi vill göra idag. Håller ni med om det? Varför finns det då inga lanthandlare kvar, kan man undra. Om man nu var så himla bra, kunde namnet på alla sina kunder, hade hela sitt sortiment i huvudet, hade allting i realtid. Varför finns han inte kvar? Han hade ungefär 250-300 kunder som han kunde hålla i huvudet. Ni här inne sitter oftast med betydligt fler kunder än så. Det är svårt att kunna namnet på 100 000 kunder. Han hade kanske 1000 SKU i sitt sortiment. Han hade beställningslista som han hade på en lista.
Men han hade inte 100 000 SKU med olika lagersaldon och olika lagerlokationer att hålla reda på. Han hade oftast bara en butik eller en typ av en butik. Ni som sitter här idag, ni har en hel säljkår med säljare, ni har olika lagerhubbar, ni har eventuellt olika lokationer på butiker och utlevereringsställer. Helt annan komplexitet. Och han hade heller inga kunder som ville handla på toaletten och som ett klick kunde gå till en konkurrent. Det hade inte lanthandlaren, men många av er idag har det. Jag kan till alla er som har e-handel här idag kan garantera att ni har kunder som faktiskt har lagt sina order på toaletten. Det kunde man göra innan iPad och iPhone kom också, men det jobbigare att sitta telefonen var på toaletten än att sitta och knappa på den. Den här verkligheten gör att lanthandlaren inte längre finns, även om han levde upp till väldigt många av de förväntningar man har. Ola nämnde det här förut, att vi ser att business to business närmar sig business to consumer eller tvärtom. Av den enkla anledningen att väldigt många av era kunder spenderar mycket tid i soffan där hemma med att köpa från riktigt duktiga retailers där ute. Alla de här internationella retailersna jobbar stenhårt på att ge en riktigt bra upplevelse, utveckla sina tjänstepaket och verkligen se till att kunden får det de vill ha. När den här personen som sitter i soffan som har den här erfarenheten kommer till jobbet, självklart förväntar de sig en liknande upplevelse. Självklart ska kunna lägga ordern på sin telefon eller sin iPad. Självklart ska den personen de pratar med veta vem de är och ha koll på det. Den här trenden är enklare för vissa aktörer än för andra, men vi ser det här som en stor trend. Att det är väldigt många som har helt nya förväntningar. Och det är bara de senaste åren de här förväntningarna har tryckt mot business to business. Vi gör en stor omnikanalundersökning för alla retailers, de 30 största retailersna i Skandinavien varje år. Och tittar man på några av de sakerna som vi förväntar oss att retailers ska ge, så kan man nästan bocka i att de flesta även gäller för business to business. Istället för att läsa hela den här listan så kan jag gå igenom några. En enkel grej, självklart ska man kunna lägga sina ordrar på vilken enhet man vill. Är det en typ av business som gör att göra ordrar eller få notifikationer från sin smartwatch? Ja, då kommer kunden förvänta sig det. Men vi ser generellt att man absolut måste fånga upp det här med mobilen. Content och relevant information. Inte heller bara någonting som man förväntar sig om jag köper kläder eller köper vanliga retailprodukter. Utan förvänta mig att den handlare som jag handlar av kan ge mig information. Det här är från Procurator som har skräddarsydd information om för brandmän. Som är relevant för den typen av kund. Smart sök. Det här är från Lascelles. Om jag är van vid att kunna skriva in 3 bokstäver och sen kunna få en bra, bra presentation av kategorier och produkter som det här är relevant för, så förväntar jag mig även att få det från en business-to-business-aktör. Och jag förväntar mig att den data jag ger och den köphistorik och de preferenser jag har sparas av aktören jag handlar av. Jag förväntar mig det här av Amazon, jag förväntar mig det här av ASOS och jag förväntar mig det när jag även handlar business to business varor. Det finns en hypotes att omnikanalskunder handlar mer, är lojalare, handlar oftare, är mer tillfredsställda, är lönsammare. Alla de här grejerna låter bra, men det är av den enkla anledningen att ju enklare och smidigare det är att handla, desto mer handlar jag. Självklart är pris och produkt helt avgörande, men är det klurigt att handla så går jag till någon annanstans. Och det här gäller för de flesta. Jag har en smidig, enkel process så kommer jag att handla mer. Givetvis, business to business-transaktioner är komplexare. Kräver oftast mer förhandling, tar längre tid, kräver precis kunskap. Det finns ömsesidiga beroende mellan företag, det involverar fler beslutsfattare etc. Men oberoende av det här så finns det oftast betydligt smidigare sätt att göra saker på ändå. Fördelen att jobba inom business to business det är att ni har saker som vanliga retailers verkligen drömmer av. Ni har kunddata. Ni vet hur era kunder handlar, vem de är, hur ofta de handlar, på vilket sätt de handlar. Det här vet inte ASOS på samma sätt, eller H&M, eller Indiska om sina kunder. Ni har väldigt mycket data och för er är egentligen mer att agera på datan än att samla in mera data.
Ni har fördelen att ni har en lång relation med era kunder. De kommer inte bara in till er och handlar på ett par minuter, utan ni har en långsiktig relation med dem, vilket gör att ni kan få ännu mer information. Och sen har ni fördelen att ni kan samarbeta med era kunder på ett helt annat sätt. Ni kan sätta er ner med dem och verkligen förstå hur deras problematik ser ut. Var är det? Var glappar ni någonstans i säljprocessen? Var skapar ni problem för dem? Som också är en fantastisk fördel jämfört med business to consumer. Då kan man tycka att det här med omnichannel är halleluja. Det här är ju jättebra. Det här är någonting vi måste satsa på direkt, och vi ska lägga alla investeringar i omnikanal och e-handel. Och riktigt så enkelt är det inte. Det finns många aktörer som har satsat helhjärtat i det här och sen har det sett ut så här efter en stund. Det är väldigt viktigt att affärsmodellen håller och de förutsättningar ni har som företag verkligen lever upp till att kunna ge det här till kunderna. Några exempel man kan titta på. Det är ganska vanligt att man glömmer bort hur vardagen för era kunder ser ut. Man ger väldigt många olika tjänster som egentligen är helt irrelevanta för era kunder. Det är också så att man glömmer bort, man fokuserar inte på den infrastruktur man har. Har man en typ av logik idag, man har till exempel lagerhubbar på vissa ställen, man har en typ av säljkår på ett visst sätt, så det är jätteviktigt att utgå från de förutsättningar man har så att man kan komma igång med det här. Det jag ser ute är att man alla försöker göra allt och alla har olika förutsättningar och bör fokusera på de styrkorna man har som företag för att göra någonting som är riktigt unikt. Det finns inget magiskt recept på hur man ska göra det här. Och de som är riktigt vassast i branschen är de som känner att det här är våra styrkor, det här ska vi investera i och det här ska vi göra ännu bättre. Och inte göra allt. Tittar man på de olika typer av kunder som finns så har ni säkert den klassiska old school-kunden som tycker det är väldigt bra att titta i katalogen och sen ringa säljaren. Det här är ett utdöende släkte. Nästan alla vill ta fram mobilen istället för katalogen. Men ni har de här i er kundstock. Ni har också de som har börjat nosa, som lägger några av sina ordrar på nätet men som ändå gillar att ringa till en säljare för att göra avslutet där. Ni har de typer av kunder som vill lägga absolut 100% av sina ordrar online. Inte alls ha en relation med säljare. Och ni har de som är högst upp, som man kan kalla för omnikanalskunder. De som vill ha det bästa i varje kanal. De vill ha en nära och bra relation till key account eller säljaren. De vill kunna lägga vissa ordrar online. De vill kunna göra olika delarna i de olika kanalerna. Och det vi ser är att de flesta kunder förflyttar sig från old school till det vi kallar för omnikanalskund. Och det är ganska viktigt att se att har man väldigt många kunder i kategorin där just nu, så ger det bara ett halvår eller ett år så har den börjat flytta uppåt. Om man väl kommit upp en bit, ja, då kommer man inte gå tillbaka igen. Tittar man på demografin, åldersgruppen ni har, så har ni säkert väldigt många kunder som befinner sig någonstans här. Allt från 65 till ja, nystartade företag som också vill handla av era tjänster. Det man ska komma ihåg är att det fylls på från det här hållet och inte från det andra hållet. Tar man de som då är kallas för generation Z, som har ungefär 7 sekunders attention span, ser de någonting som de inte kan handla direkt så går de någon annanstans. Den typen av illojalitet kommer ni se mer och mer i er kundstock. Då är det ganska lätt att tro att okay, vi måste fokusera på de här unga. Nej, det stämmer inte riktigt. För gör man en väldigt bra upplevelse och användarvänlighet, så är det inga som helst konstigheter att ta någon som ligger i det äldre segmentet att faktiskt använda tjänsterna. Vi ser idag att det finns väldigt många som kallas för silversurfare som är väldigt duktiga på att använda ja, alla typer av enheter som finns. iPhones, iPads, även smarta klockor och sånt där. Vi ser stort användare bland annat inom bank. Där det är inga konstigheter att man är 70 år och betalar sina räkningar med sin iPhone. Väldigt många som använder Facebook som är översegmentet. Så det är absolut fel att tänka sig att det är bara den yngre kundgruppen som man ska fokusera på. Några generella trender som jag ser där ute. Det här är väl ingen nyhet för någon.
Men ju mer av transaktionerna som sker online så måste man förändra vad man gör med de som tar emot ordrar. Och gå från ordertagare till affärsutvecklare. Relationen till kund är fortfarande minst lika viktig, men den transformeras till att vara mer affärsutvecklare och professionell rådgivare än bara ordertagare. Och frågan är om ordertagarna finns kvar om ett par år. Vi ser också det här. Att e-handel är inte en konkurrent. Den kanalen konkurrerar inte med sälj, men det är ett verktyg som de kan använda. Det här är också från Prokurator, där man jobbar väldigt mycket med att skräddarsy den informationen som når en viss typ av kundgrupp. Och varje säljare kan se till att den här informationen är relevant för deras kunder. Det här ställer stora krav på incitamentsmodeller såklart. Om det är så att flera av mina kunder går till att lägga orders online istället, hur ska jag få ta del av det som säljare om jag jobbar på det här? Vi ser också att många sliter med den här frågan. Av alla de här systemen som finns att välja med, mellan var ska vi lägga våra pengar någonstans? Ska vi lägga pengarna på att byta ERP-system? Ska vi lägga pengarna på ett nytt PIM-system? Ska vi e-handel? Ska vi lägga ett middleware-mjukvara som får systemen att fungera bättre? Var ska vi lägga våra slantar någonstans? Och känner ni viss frustration i de här frågorna så är ni inte heller ensamma. Det finns väldigt många delar i den här infrastrukturen som måste falla på plats. Och det kan vara svårt att veta var man ska börja någonstans. Ola nämnde det här med kultur, helt avgörande. Det spelar ingen roll hur häftig strategi man än har om man inte har entreprenörer som är pepp och riktigt passionerade när det gäller de här sakerna. Några av saker man måste titta på är just då organisationsstruktur, processdesign, marknadsstrategi, intern kommunikation, nya mål och KPI:er och framförallt då även kulturen som finns. Att man har en grogrund för att kunna göra de här stegen vidare. En liten summering. Det gäller att avmystifiera det här med omnikanal. Tycker man det är ett svårt begrepp så behöver man egentligen inte förhålla sig till det. Utan det handlar om att se er utifrån era kunders ögon. Och tänka, hur skulle jag vilja att jag blev mött? Täpp till de glapp ni ser i relation till era kunder innan någon annan gör det. Det finns saker som ni glappar med idag som kanske kunderna köper. Men ganska snabbt står Jeff Bezos här. Och han kommer ta och fylla det glappet väldigt, väldigt snabbt. Så många investeringar ni gör nu kanske inte är relevant direkt, men det är att stänga dörren till någon annan som annars tar den delen ifrån mig. Och den här förändringen vi ser ger också alla möjligheter att ta en helt ny position. Den här omskakningen som sker, den här disruption som skakas till, ger er möjligheten att ta en position som ni inte har haft möjlighet utan det här. De nya konsumentbeteendet, nya förväntningarna som finns gör att man kan leverera något helt annorlunda och faktiskt gå om sina konkurrenter ordentligt. Det var det jag tänkte prata om. Tack så mycket.